Sista lilla genomgången på det här kapitlet handlar om potensfunktioner, och det här är väldigt likt exponentialfunktioner. Man skulle kunna säga att faktiskt att det är samma formel i stort sett som jag skriver här. Y är lika med C gånger X upphöjt till A. Det är samma grejer, det nya, det gamla, förändringsfaktor och tid. Enda skillnaden är att X står där nere och på exponentialfunktionen så stod det där uppe. Så att A och X har bytt plats. Och vi ska se vad det spelar för roll här egentligen. Det första exemplet, vi ska lösa ekvationen X upphöjt till 2 är lika med 4. Ja, X upphöjt till 2 är lika med 4. Hur gör man det här? Ja, då har ni säkert kanske en del i alla fall hört att ja, men då tar vi roten ur 4. X är lika med 2. Och det stämmer ju. Men jag ska lära en mer heltäckande formel ska man kunna säga för att lösa det här. Och då är det så att om vi har tal upphöjt till någonting, oavsett om det står 2 eller någonting annat, så gör man så här att den här 2:an vill vi få bort därifrån. Vi vill ha x ensamt. Så det man gör då det är att man tar upphöjt till en halv här. Därför att potenslagarna som jag haft förut, de säger att upphöjt, då ska man ju gångra ihop de här. Och 2 gånger en halv, det blir 1. Och det är x upphöjt till 1, det är ju x vi vill ha. Och har vi tagit upphöjt till en halv där, då måste vi ta upphöjt till en halv där också. Så nu försvinner ju det där. Och då får vi x är lika med 4 upphöjt till en halv. Och hur mycket blir 4 upphöjt till en halv då? Ja, det blir både plus och minus 2. Därför att minus 2 gånger minus 2 blir 4. Och 2 gånger 2 är 4. Så vi har 2 olika varianter på det här. Och det här gäller alltid när det är ett jämnt tal där uppe. Då blir det både plus och minus. Det kommer inte gälla när det är ett udda tal där. Så det här gäller ju även om vi skulle ta upphöjt till 3 någonting. Ja, men x upphöjt till 3 är lika med, ja, vi kan ta 8. Hur skulle vi göra? Om vi skulle ta x upphöjt till 3, då måste vi ta det upphöjt till 1/3. För att det här ska försvinna. Och då måste vi ta den upphöjt till 1/3 också. Då har vi x upphöjt är lika med 8 upphöjt till 1/3. Och det här får man ju slå på räknare. Oftast så blir det så här att ni ska slå 8. Och så sen finns det någon knapp. Ändra y upphöjt till x eller x upphöjt till y. Eller en sån där knapp. Båda de där betyder upphöjt. 8 upphöjt, ja, sen slår ni 1 delat med 3. Inom parentes kan det vara ibland. Men här måste ni lära er era räknare hur man gör. 8 upphöjt till 1/3, det kommer också bli 2. Och nu blir det inget plus minus eftersom det var upphöjt till ett udda tal här. Men som sagt, viktigt med räknaren här. Nästa exempel. Nu ska vi använda formeln lite mer här. Det var ju mer hur man räknar själva potensen förra. Du sätter in 10 000 på ett konto. Efter 7 år finns det 14 000 kronor. Hur många procents ränta har kontot? Och då har vi den här formeln. Nya, gamla, förändringsfaktor och tid. Vad vet vi? Vet vi det nya? Ja, det gör det 14 000. Vet vi det gamla? Ja, det var ju 10 000 som vi satte in. Gånger förändringsfaktorn. Nej, det var ju procents ränta. Det var ju det vi inte visste. Det är x. Och upphöjt i hur många år? Det var 7. Nu har vi en ekvation vi ska lösa. Vi är ute efter att x ska bli ensamt. Så då måste 10 000 bort till att börja med. Och då måste vi dela bort. Eftersom vi hade ett gånger där. Vi delar. Ta dem ut varann. Det här kan vi ta i huvudet om vi vill eller på räknare. Men när det är delat så där kan vi stryka nollor mot varann. 14 delat till 10. Ja, det blir 1,4. Men som sagt, man får använda räknare om man vill. Och nu är vi i det läget. Och vad var det vi skulle göra? Vi skulle ta båda sidor upphöjt i.
Eftersom man har sjua här så blir det en sjundedel. Upphöjt till en sjundedel. Och upphöjt till en sjundedel. Fortsätter vi här. Så 1,4 upphöjt till en sjundedel är lika med x. Vi slår det på räknare. 1,4 upphöjt i 1 delat till 7 med parentes runt. Och då får vi att 1,049 ungefär blir det x. Och kan vi då svara på frågan hur många procents ränta har kontot? Ja, det här är ju förändringsfaktor. Alltså 4,9% är ränta. Ett tredje exempel. Värdet på en dator halveras på 3 år. Med hur många procent minskar värdet varje år? Ja, nya vet vi det. Gamla vet vi det. Nej, vi vet ju inte någon av dem. Vi vet ju något förhållande mellan nya och gamla. Här kan vi ju gissa någonting. Ja, men okej, vi säger att det var en billig dator. Så att det gamla värdet, det var 2000. Vi köpte den för 2000. Och sen har det halverat. Så det nya är ju hälften av det där. Så där är 1000. Gånger förändringsfaktorn. Vet vi inte. Och tiden var 3 år. Nu börjar vi kunna det här. Vi måste dela med 2000 för att det där ska försvinna. Och dela med 2000. Stryker nollor. 1 delat till 2. 1/2 eller 0,5. Och x upphöjt till 3. Vi tar upphöjt till en tredjedel på båda sidor. Så 0,5 upphöjt till en tredjedel är lika med x. Vi slår det på räknare. 0,5. Upphöjt i 1 delat i 3. Och vi får att 0,79 och så avrundar vi till 4. Ungefär det som x är. Och hur många procent minskar värdet varje år? Ja, vi har förändringsfaktor. Vi måste alltså ta 1 minus 0,794. Och vi får 0,206. Eller om man gör om det till procent. Att vi tar 100% minus 79,4%. Det spelar ingen roll. Och det där är alltså 20,6% som värdet minskar varje år.